Pontus Johansson heter jag och jag kommer från Boden. Ni har ju ABCD-verksamhet här i klubben och har haft ett antal år. Idén till ABCD fick jag när jag besökte Japan för många år sedan. Och fram till dess så hade jag jag började med judo 1982 och fortsatte med karate 1984. Och fram till dess hade jag alltid tänkt så här att hur kan jag med en funktionsnedsättning träna någon form av budo, om man säger så. Men sen kom jag då till Japan och så fick jag möjlighet att träna egentligen åtminstone alla former av formell budo. Det är ju, jag tror, med 6 stycken till antalet. Och träna under lång tid, och då kom jag på att man ska fokusera på en bit, men man behöver alla bitar, om man säger så. Jag kom förresten till Japan på ett stipendium för att utveckla en rehab- och habiliteringsmetod med budo som förtecken. Sen så diskuterade jag då den här idén med att väva ihop all budo till någonting som kan bli rehabilitering med en professor på universitetet där, och han tände på alla cylindrar, kan man säga. Och han tyckte så här att det här är ju jättebra att personer med funktionsnedsättning ska kunna träna någon form av budo, eller att det var framförallt för rehabiliterande syfte. Så han tog upp det då med Nippon Budo, svenska motsvarigheten till Budo Kampsportförbundet, kan man säga nästan, där all modern budo samlas. Och sen tog han upp det med japanska budoakademin, som tyckte att det här var ju jättebra. Sen har det här malt på då under flera år och förfinats. Så vi då som körde verksamhet i som det heter nu, Norrbottens Parasportförbund, vi kände ju lite grann att, och det känner jag fortfarande, att vi har lite svårt att förklara i Sverige att budo är inte riktigt sport. Så vi kände att vi fick inte riktigt möjlighet att utveckla den kulturella biten och rehabiliteringsbiten av budo vidare. Så att då bildade vi faktiskt egen förening med Japan. De hade fått inspirationen av oss och vi fick inspirationen av dem. Och så var det ABCD. Ja.